fan fungerar det här då? Satt det två stycken där då? Va? Det måste väl vara, det här är ju modernare grejer det. Det är en som är riktare och en skjuter då. Så står laddaren här bak och laddar. Ja. Va? Måste ju vara. Det är så. Vad är det här? Nej men du, du kan ju stå här då. I Tyskland, va? Metta Krupp som tillverkar hittar på Bofors 170 meter per sekund. Över tonvikt. Det är väl kanonrörelsen som väger mest då.